Straffas ju stenhårt. Alltså en utvisning bakom förlängd mål. Linje i offensiv zon av Nick Halloran. En svag utvisning som han blev straffad. And a great crowd here at Vatatec Arena. Sold out crowd, standing room only. We're looking at two crossbars. Så småningom Verino, Camper sticker i djupet, hård hooken också. Ser vi in där och sen är det Kramberg som lyfter upp hooken och... Han var Forsmark där, fick en liten smäll sammanstötningen. Det är Wilson som spelar runt och bra fart här på Heinemann. Då täcker han väldigt smart där, gör det starkt, tappar du skäret i början, Elias Pettersson. Fint. Rudin får inte igenom skottet. Pettersson lyckas inte hålla den för Sallinen.